Lukas trifft Yvonne Arnuschek.
etwas in uns schockieren zu können. Thank you.
kellene tenni, og det er Malin Fossan og Synne Fossan. Og det er avslutning i Malin Jesenia Perkasic. Malin 4! Det er
2 i fel. Och det är en 5-7. Så det är Erik Sjöberg som får sin första fas. Bygget i Norrköping. Inoj, Elisabeth, Engelmän. På kast med 6, Johanna Kjellman. Yeah!
No pass! Stand on the floor, take it easy! No pass!
Nej. Låt oss ta ett olika. Yeah.
för det. Säga fyra sittplatsnummer.
och de har vunnit dessa biljetter. Yeah.
Santon, Inushkin, Thank you.
spelar nummer 15. Dino Karakasic. Toppen för att få. Thank you.
Yeah.
Tredje hjärnan Sjöberg får sin andra fall. Yeah.
Oavsett hur resultatet blir så hoppas jag att ni i publiken stannar en liten stund efter matchen. Eftersom det är diverse prisutdelningar som också ska ske. Så att ni syns idag i år, sitt gärna kvar ett tag till. Men det är 2-19 kvar, 62-73, längre på. Thank you.
sen där får sin tredje fall. Tråkas, man kör.
andra far. Mary C. Fan 4. Ivan Andersson. Hennes tredje fan. Erik Sjöberg kommer in. På kanske Elisabeth Ingrid.